ठीक है ओके målsägande förhör med Jagir Lall och det är kammaråklagare Anna Hjort som inleder här, varsågod. Tack. Anna Hjort, regionala prosekutor och svar på tjej. Det här gäller Hej. Det här gäller ju en händelse som ligger lite tillbaka i tiden, men jag gissar att du vet vad det handlar om. Det är ärliga och har sen lagat sig kaffetyråga. Vilket har du fått att kissa det? Bara det kallar rigi. Han ger ni. Ja, visst. Jag vet. Och... Jag vet. Ja, förlåt. Jag vet, Joden. Jag vet. Du ska prata hur vi går. Tiga, okej. Ska bara sa till honom att han ska tala på Javi. Kan du berätta vad du minns från det här tillfället? Var du befann dig och varför du var där, så att säga? Jag brukade sälja korv där. Och gjorde du det den här kvällen också? Men honom och jag ligger i gejs, jag kommer inte att ta det här med det här. Jag hade kommit dit bara för en halv timme innan. Okej. Och hur var det på platsen när du kom dit? Var det mycket folk? Det är inte så att jag hade ägat och till kaffelokiga gejsier. Men honom är inte rasen i sig. Tore sig man det kommer med. Nej, det var inte mycket folk. Det kanske var 40-45 personer där inne i klubben. Var någonstans har du din... Du brukar sälja korv. Är det från en korvvagn eller hur varifrån säljer du korv? Det är inte så att man beställer korv eller något sånt. Det är inte så att man beställer korv eller något sånt. Det är inte så att man korvvagn, ja. Och kommer du ihåg var du hade korvvagnen uppställd vid det här tillfället? Det är något som jag hade att det är inte så att man beställer korv. Så kittar man inte så att man beställer korv. Det är inte så att man beställer korv. Det är inte Den var uppställd alltså, inte långt ifrån ingången till klubben. Okej. Kan du beskriva vad som hände? För då förstår jag att du hade varit där en liten stund, någon halvtimme innan kanske. Och sen så inträffar ju någonting. Lite senare. Kan du berätta var befinner du dig då och vad ser och hör du då? Då nu åtte är nog kriva dagarna har chockat sig att jag tog att åtte en hälsa är. Det du ser dessa där kan kitta du ser kvar sig att jisvel leke en hälsa är. Kio är kio. Hoja är det då åtte hälsa är att du ser trötte framme klubben. Det du ser trötte är med dörren där till och med. Vad som hände var ju att glasrutor slog sönder. Och när jag såg att de hade slagit sönder, då sprang jag in till klubben. Okej. Såg du någonting annat? Det kunde du se hur kurs det kan se. Men hur med kusin det kan lukis här är det då och sig att det lukis bara sikta på det sig att sikta på bara på det kus 10-12 man det hon och vi ändrar dörr kan det nämligen allt dörr kan det sig att det där kan när fönsterrutor eller rutor slog sönder då var det kanske 10-12 personer som stod utanför klubben och rökte så att de sprang in och jag blev också rädd och jag också sprang in. Och vad var det som gjorde att rutorna gick sönder? Det är ju skit trutte ju. Det är pata nahi ko mera da goli gali chali hai goliyan mari hai jehde bandeyan ne to baad pata laga ki goliyan bajiyan the. Jag vet inte men det fick jag ju veta sen att det hade varit en skottlossning så det var väl av skotten som rutorna gick sönder. Hör
hörde eller såg du någonting i samband med att det här hände? Det du ser ju då är jag att du ser kuch sunya bhi siga. Nej, men jag kuch nahi sunya, men jag korv grilla kar raha si apne dhyan se. Nej, jag var ju upptagen med att grilla korv. Jag hörde inte någonting. Ingenting. Kuch bhi nahi sunya. Nej, nej, nej. Och då ni men sunya, men apne khaj korv grilla kar raha si. Nej, jag var ju i mina egna tankar och jag stekte korv. Jag hörde ingenting. Mm. Såg du någonting då? Du ser kuch dekha si. Men hoj dekhe jag shishe tutte ja och så hoj dekhe jag då lok sare andar bhag gaya, main andar bhag gaya daud ke to baad pata laga ve to guliyan chaliya phir main dar gaya main ab nahi jag såg ju att fönsterrutorna hade gått sönder och folk började springa inåt och jag blev också rädd, men senare fick jag veta att det hade varit skottlossning. Och men såg du när rutorna gick sönder? Du ser det kanske jag då är shishe tutte gaya. Han igen. Ja, det shishe jag tutte jag då dekhe sa tak tak thalle dabbe shishe chura chura ho gaya. När rutorna gick sönder då tittade jag åt det hållet och då såg jag glassplitter ramla ner. Och i samband med det såg du någonting då, vad det var som orsakade att rutorna gick sönder? Jag tror att du ser att det är en stor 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 Anledningen att jag frågar är att du, när du hörts av polisen, så har du pratat om både någonting som du har hört och någonting som du har sett från det här tillfället. Jag snackar på det här att jag inte har någon polis som har bjärn lite sig. Och så att jag kan säga att jag sunnar vid det och ser vid det. Nej, nej, men jag dörde inte. Du syns att jag dörde inte. Nej, jag sa redan då också att när rutorna gick sönder, jag sprang in. Okej. I polisförhör så har du pratat om någon sorts fyrverkeri. Det återar de polis det vet jag inte syns ju. Och då tror jag att det kunde ju då fireworks hon det. Och då tack och hör inte när fireworks då tek tek ji då hundi är. Idag men bara sunnit sig. Då då men dåre när det syns tutte när tak tak det var ju då det dåre. I samband med att rutorna gick sönder så hör jag sån här ljud. Så man säger, tack, tack. Och då sprang jag in. Mm. Var kom ljudet ifrån? Det är jag ska ta i sig, tack och bli. Och då jag syssar vid två var jag, tack, tack. Det är då lukis här dåliga, men vi dåliga. Och då sådde jag inte. Det kom ju från rutorna när de gick sönder. Och folk alltså började springa. Jag fattade inte det som liksom. Jag sprang jag också in. Mm. Okej. Och du sa att du hörde tack tack. Hur många alltså lät det högt? Var det hur många ljud var det frågan om? Det är ju tack tack det ju avaz är ju kafi uchi bhi si ki tonu ki lagda si ki avaz kitthon aandi bhi ye ki hai. Ye nahi si pata lo kitthon aa rahi hai, nahi si pata. Nej, det uppfattade inte jag varifrån ljudet kom. Det uppfattade jag inte. Okej. När du hördes av polisen så har du pratat om det nämligen. Om jag får lov att påminna målsäganden. Då är det ett förhör som hölls med målsäganden den 10 december 2019. Som börjar på sidan 581 i förundersökningsprotokollet, säger jag till rätten. Extra är det att genom polisen tar det behandlet den 10 december 2019 och så lägger det att sin duje behandlet sig om att den 10. Och då tänkte jag att jag skulle läsa på sidan 582 stycke 2 och 3. Förhörsledaren fråga, berätta om händelsen som inträffade. Det och på nummer där 582 det duje det tredje jag där paragraf det vilket som jag där det polis officer ne påpekat att det så att ki hoya si. Och då står det antecknat så här, jag såg någon form av fyrverkeri vid cyklarna.
Först reagerade jag inte så mycket, men när jag såg att fönstren gick sönder blev jag rädd och sprang in på Hugos. Det kan det betyda men nu är så lagat att jag kör en chingarien i att jag börjar igen att nålen jag kör att avasjer jag kör igen. Känner du igen det? Det är fireworks det är om jag hade. Jo, det här ljudet det påminner mig om så här fyrverkeri eller när man brukar elda smällare. Och det här med att det kom från vid cyklarna, känner du igen det? Det är ju det vad sa ingen men det just cyklar kunde jag det åt hon. Just det. Just det. Just det. Ja. Kan du berätta någonting mer om det? Kommer du ihåg någonting mer om det idag? Det då så är det bara kort taskigt det gick hur tror du det är nåt? Men åt det vad jag sonja hur tog kusin sonja med bara kis sig då pågick det där pågick det. Ah ja, vad så hur tog kusin? Jag kände inte kunde inte rasa. Jag såg inte så mycket utan jag hörde det här ljudet och det berättade jag ju om. Sen blev jag rädd och jag sprang. Mm. Just det. Och så har du sagt ungefär till polisen också, om jag får läsa nästa stycke där, så frågar förhörsledaren: berätta om fyrverkerierna, var det något du både såg och hörde? Jag hörde det sista. Förhörsledaren frågar: berätta om fyrverkerierna, var det något du både såg och hörde? Då ordnar jag att han avsade på Chessia, att är det det jag på taket, det är det jag du ser, det är det jag ger, det är det jag ger, det är det jag ger. Och så står det, jag hörde bara ljudet. Och så står det antecknat: jag hörde bara, jag såg inget, uppfattade det som fyrverkerier men sprang in när glaset gick sönder. Jag hörde 2-3 smällar. Smällarna kom från cykelstället ute vid trottoaren. Mm. Och jag kan inte, men det kan inte mäta att då jag tänkte det där på tacken i dag det och det och vi såg jag inte tog jag cyklar till klien så jag hoppade det där. Såg du någonting alls av vad som hände där ute, eller hörde du bara ljud och sprang in? Då ser jag åt dig och så jag ser och så det kan jag se när jag kan göra sig då ser jag vad jag såg och så bara jag ser på att jag kan ställa det. Men vad jag såg och så ni med det. Jag hörde bara ljudet, jag såg inget. För jag var då bara nicklad och polis sa jag klav jag då bara nicklad. Och jag kom inte från klubben efter att polisen hade anlänt. Och då bara nicklad. Det är bara då jag gick ut. Just det. Och vad kunde du se då då? Det är då bara ett litet rik i däckja. Det är däckja på mig så här. Det är när man bandit då lambe bäs. Det är när man tävlar att det är med vangen läget. Jo, då såg jag att det var ju 2 personer som låg. Och polisen hade satt avspärrning tejp. Och sen så tog jag min vagn senare och åkte tillbaka. Mm. Alltså hem. Just det. Du beskriver ju att du såg att rutor gick sönder. Var befann du dig i förhållande till de här rutorna? Var du lyssnat? Jag kan inte vara det sista jag trodde jag klickade. Det du ser honom klickade och kinnat dår klickade sig. Koi jada dår nisig. Jinnaga a table da fark enna ka table da enna ka hållar. Ja, det var inte långt ifrån fönstren, ungefär dubbelt så långt som det här bordet. Och tolken kan säga att det är väl ungefär... Det var lavar det. Det blir 2,5-3 meter. 2,5-3 meter från rutan som gick sönder. Det var 2,5-3 meter. Ja. Hur upplevde du det här som hände? Det är jobbigt så jag och tonen för kissa med så jag. Men jag blev dårgad i mig med då när jag dårgad i mig med och mina där som att koka är nå huga där koka och rasten min mälja och min vanga kardi karake gjorde. Men dårgad i och mina honen min hjälp gjorde och vanga lägger. Men jag kör vanga mig inte där det går.
och meri vanna led ke naal meri help kar ke och vanna khadi kar ke ja rahi thi. Jag blev ju rädd, och det var ju faktiskt kocken på Hugo som senare hjälpte mig, för att jag kunde inte få iväg min korvvagn, och han hjälpte mig att liksom förflytta på den. Såg du om det var du beskrev ju att det var två personer som låg ner på platsen, kunde du se om de, alltså varför de låg ner och om de var skadade på något sätt? Nej, det är jag då bandade jag till pajas i det. Det är det jag kan bandade jag någon sorts tal gick igen så kör lite så jag tror. Men låt han nu bandade jag gula lagge. Men låt marta bandade jag bara jag bandade gula gula lagge jag nån. De hade blivit skottskadade, de hade blivit döda. De hade blivit dödade med kol jag inte tänkt på sen, kol jag inte tänkt på sen. Av skott, alltså de sprattlade, men polisen lät också inte gå närmare dem. Och såg du om det var någonting annat eller någon annan som blev träffad utav skott än de här två personerna? En av två bandyar de elava, du ser hur vi kan bandyar deka sig genom nu ke satt laggi över jag kan gå laggi över. Nej, kanske har du inte. Nej, jag såg ingen annan. Ingen annan. Och du beskrev ju ruta som gick sönder. Var det en eller flera rutor som gick sönder? Det skisha ikko totta si ya ke kai skisha totte si. Och wo bade skisha hai na hum wo bade skisha mure skisha lagge hue hai. Us skisha dani ke ohi totte si samne wale skisha bade si us skisha totte. Ek skisha si. Ye pata nahi main ek to do hai nahi main hun pata. De stora fönsterpartier, och jag kan inte säga om det var en ruta, glasruta som gick sönder eller fler. Upplevde du att du var nära att bli träffad på något sätt? Det tar nog så länge sedan att jag inte ser en man lagga i och så där det tar. Men jag gärna gick och menar vi gulig lagt sig. Men jag bara bara lagt mig gulig menar vi bara bara sig. Bara bara sig igen. Jag fick ju reda på det sen att jag var så nära att jag hade också kunnat blivit träffad av skotten. Men det var ju tur att jag klarade mig. Och så du fick ingen, du blev inte skadad vid tillfället? Nej, jag blev inte skadad. Och hur gick det med din vagn? Det talade jag om hela tiden. Han det gjorde ju det är helt okej. Okay. Det gick bra också. Okej. Det finns en översiktsbild som jag tror att du har fått titta på i samband med förhör, där du ritade ut var någonstans din korvvagn befann sig. Kommer du ihåg det? Bara för att jag kunde naksha på något sätt visa sig att det är du som har sig att det är att du har korvvagn du har hängt sig där. Kan du ihåg det? Minns du om du fick titta på någon bild och kanske någon film också? Det är nog jag där hos där kan nog se på något det har jag hos där en film vid har jag. Nej, film hon kan inte ha i. Nej, jag ser mig där till polisen och när man är där. Vi är inte med glada sig att kolla på. Inte med glada sig. Nej, jag har inte visat någon film inspelning, men däremot så polisen visade på en karta att jag såg den när man är där jag med det sedan. Där och min kortvagna här, då var det väl kryssat där. Okej. Det finns, om jag får lov att bara visa upp så kan. Det är på sidan 586 i förundersökningsprotokollet. Så finns, är det ett flygfoto här över Hugos? Det är jämlade fotolyger, har jag tagit 10. Känner du igen den här bilden? Ett annat foto jag har i. Ja, det har jag fått se detta foto. Jag har fått se detta foto. Ja, det stämmer. Och kan du utifrån den här bilden beskriva var någonstans du och korvvagnen befann er? Det hon är fått att det är dessa det är att du ser inte att det är korvvagn. Det är inte så. Idag men hon på dagen lagar jag kider klappa, kider parking jag kider idag men på dagen lagar jag pula nacksa. Nej, jag har svårt att
orientera mig var lubben är och var det skedde. Och, nej, det är svårt för mig. Det är svårt, ja. Du sa att det visades någon bild för dig i samband med förhöret och det ritades ett kryss. På den här bilden så kan man ana att det finns ett kryss ritat här. Kan du se på vad jag är med markören nu på den här bilden? Jag har tagit en foto och visat att jag har en kross. Jag har tagit en kross. Jag har tagit en kross. Det ser jag. Kala. Kata har tagit. Känner du igen det? Eller är det du som har ritat det krysset eller är det någon annan? Ägla kata maria är det. Är du som maria sig eller kanske hårdare maria sig? Nej, jag är inte maria kata. Nej, det är inte jag som har sagt något kryss. Nej. Det är inte du. Okej, då förstår jag. Det finns också en stillbild från övervakningskameran som finns på sidan 587 där man kan se en person komma med en vagn här. Kan du se den här bilden hos dig? Det är en man som brukar sälja burkar, alltså läsk och sånt. Okej. Och finns du med på den här bilden? Det är svårt att veta du ser mig. Nej, jag kan inte säga, men jag har också sagt att det är en mera dosti. Det är en budda björg, mera dosti, mera kolanda. Det är svårt att säga, men han är ju min vän. Han är en äldre man. Mm. Han brukar ju komma dit. Mm. Men vet du, om du finns med på den här bilden? Det finns en pil ritad mot den personen som är bakom så att säga i bild. Det är svårt att veta att det är en person som är en hård person. Den andra personen är du som kan göra det. Jag kan göra det, men jag kan också göra det. Det är mycket möjligt att jag kan göra det. Men i och med att jag inte ser mitt ansikte så det är svårt att säga för mig. Okej. Ja, men då tror jag stannar så, tack. Mm, vi ska höra Jukan Per Attefors om det är någon fråga. Ja, men jag har några korta frågor. Om vi fortsätter, eller om vi börjar med den här kvällen, den här händelsen, så säger du att du stod vid ingången. Är ingången till restaurang Hugo som du menar? Det jag vill säga att det är så skamligt att du sitter här. Jag ser att du sitter där med Hugo, där det är entrance här. Och det lagar kräsigt. Ja, det lagar kräsigt. Ja, i närheten, ja. När man säljer korv så här vill man stå så nära människorna vid entrén som möjligt. Den natten du sitter och bäckte öppna korv, det är ju det och det är entrance där lagar kräsigt och det är ju lokalen vid lokalen samlade kräsigt och det är ju. Ja, bilkot samlade kräsigt och det är lokalen. Ja, precis. Vid människorna, ja. Och sen så blir det, vi har hört om en skottlossning här. När du tänker tillbaka din upplevelse, var det nära att du blev träffad av de här skotten? Det är jag inte så att jag lägger här gulli chaljeg i det. Det är tannu kille där sig att tannu lagar lagis i gulli. Nej, lagar vi sagt det. Pata fara lagar hava där vi lagar kvar i gulli lagar vi sagt det. Jag hade ju kunnat träffas när det är kulor som alltså flyger liksom i luften. Men jag räddades. Så skulle man kunna uttrycka det som att det är en slump att du inte blev träffad i det här tillfället? Jo, jag hade väl tur. Jag hade väl bra karma att jag inte träffades. Om vi fortsätter till tiden efter den här händelsen. Det är SM. Det är bara jag. Du
Hur skulle du beskriva den tiden? Det var givet jag att göra sig här hos Tobad. Du kom på sig det? Men det var inte så att de ändrade på att jag klappade med sig hos dem. Ja, det var ingenting annat än att när rutorna gick sönder så sprang jag in. Vangar hade jag klappade då? Så jag lämnade min korvvagn och sprang in i klubben. Hur upplevde du situationen när du fick springa in och du förstår att någonting håller på att hända? Det är ju att jag inte har varit där. Det är ju att jag inte har varit där. Det är ju att jag inte har varit där. Det är ju att jag inte har varit där. Det är ju att jag inte har varit där. Det är ju att jag när rutorna gick sönder då var det tumult liksom. Förmodligen så hade det gått skottlossning så sprang jag. Om det skulle hända en liknande situation igen, skulle du bli rädd i så fall, eller har du reagerat på höga ljud till exempel tiden efteråt eller så? Det var så där jag att du syns där jag reaktionen är så att jag att avas jag blir chig så ska jag. Vad är det som är totalt takat av det takat av jag bara totalt är det där inne under mig. Jo, och lokalen var där under 10-12 bander sitta på det huvud under på dig. Men vi på dig. Det var ju då när det var ju sånt oljud efter att rutorna gick sönder och jag hörde det här tuk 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 ljudet och folk också började springa och jag sprang in. Det var ju kanske 10-12 personer som stod utanför och rökte. De sprang in. Det gjorde jag också. Jag förstår. Tack, jag stannade. Vi ska höra om det är någon annan målsägande biträde som har någon fråga. Jag har det svar på sig med. Nej, tack. Och hur är det med försvararna? Nej, tack. Det kan jag inte säga. Då kan vi sluta förhöret. Ska vi